Det är formalet som skriver nu, alltså det som Sigrun Brent ska läsa in i studion, alltså hennes parser av det. Så hon får läsa det upp som där skulle russara väl och välja fortsätta. Det var Hilda Fair Agency ju strong till Hound sända varsne där. Hatta säger hon och så för inslag igång tjockon alltså. Och ta sen nu får skriva också. Speak. Ja, terboar vill jag ösna gärna vita, helvete. Ja, terboar vill jag ösna gärna vara via välja för nästa fortsättning i Ryssland ska vara. Min uppgåva till att filma check där vi gick och 3-2. Därför gång så att här 3 kamera och det ena kameran sen träpart och det är faktiskt bara att framande mynta versionen och hade stilt och göra mynta så gott som gjort. Det som ända pedalen ger att hon står och pratar nere och här läser versionen och det som där skulle säga och så faktiskt då trycks pedalen ner så för texten är ny. Istället för att läsa man på så här man bara att med och helt i kontakt med allt först. 20, hon är uppe i en 2-4. 3-4. Ja, du släpper just det. Nej, jag ska gå kväll och välkommen till det vi går 13 mars. Att allt nu ska till landsfärd att röjna nutjar Röjarröj eller ja. Jag står i vad händer skärmen. Jag klipper till kameran in som skulle in. Korta insulin från som skulle fram. Det är lötan av tändis när man måste sitta och koncentrera sig och huxa. Okej, kvart nu så händer. Så man är rädd att du upp på annan matta. Det är alltid synd kaos. Inslag med det väl, jag kommer texter mitt då. Ja? Inslag med det russiska väl. Ja. Jag kommer texter mitt då. Sherman är det något som ska vara det? Nej, det ska nog svåra men kände ut då. Ja, allra helst. Här mot Folgens. Har du med mig? Oh! Hej nu. Crap. Jag kan. Vanliga tog, det ska lära minuter. Jag kan. Ja. Här är en stabilisering som inte är stabiliserad liot, den är analysed, det är ska fikra skärmen. Inslag var expertens om oss. Jag gör det här. Kvällfrihet. Så slam först inslag. Du ska väl lära det. Du ska väl är det var så sväl. Ja. Det får ju också till helvete som åt det. Det blir fint. Men nu var det. Nej, men Kan jag sända det ut? nej, det kan jag det sända. var det inte. Så Det var det inte. Det var tunnelfest. Ska vi börja ordna kort? ja, find out. Vi bara tunnelfest. Det ger upp där något. Vi filer export on, alltså vi låter grafiken som river, så vi tar det i nästa runda. Vi tar ett annat först. Tunnelfest. Tunnelfest. Sigur var det? Tunnelfest. Ja, och till dem Jag kan exporten. 15 sekunder. Klockan är 6, här kommer det över vika, vi sjöstående Sigrun Brent. Det största som samgångna, det gör det inte att samgånglimmer. Det gör också så har vi ansvar, det gör det inte. En ett mal sätter kuilar i samgångarna, tvär samgång och tinklimmer är färnare parst vid anstövne för att få en tunnel till familjen Räfestan. God kväll och välkommen till det och vi går 13 mars. Att allt nu ska till lands Röjarröj att röjna nutjar lejer. Sagt nu sendingen vi kör vid ombord Akraberge som har gjort miljoner över och sullöver ombord. Det så jag också så mycket gäng vi akkurat har en trucken eller blåsen med till båtskapen som är för pia och lagt in sån. Det är en marsching och det kan man ta runt vid eller inte ta runt vid men det är på naturligt vi som lagt in är vi att skapa lov för akkurat samhälle direkt för akkurat samhälle ger akkurat husregler vi ska bruka det. Och är det bättre agenda vi marsching till frats under marsching så när vi kunna vi hålla förjar vi tar stations som vi har som förjar här så vi har aktivitet runt om alla lite näka som är ser agent Tusen tack för det Baja. Jag måste bli ut och Mike att få smiskla och så det först. Dåligt. Här kommer från helt Ja, hade det bara fått den. Jag håller att på väl läge så där. Ja. Men tog jag och höjde sig så väl. Det har högt 11 minuter det då. Ja, okej. Det är också det för ös. Men jag har tempo väl. Tempo väl också. Det var också. Vi ju bara på sig. Så det här är 20. Good. Ja.
Vi var på nekru i fyrsta. Jag kan hända det. Fyrsta inslag som ligger inne i live-viewen. Då att live-viewen någon grupp att exportera skaft. Det var en fejl som jag gjort att det kommer stor svart rejstrik i kökten. Men vi fick gå hålla ett inslag på. Så och jag var dröna i hur vi exportera dem. Ja, jag så finns det.